Nu ska vi se. Funkar den nu då? Hej! Ja, men då kör vi. Hej! Jag är student på Stockholms universitet. Och jag tänker rösta på S-studenter i kårvalet. För att jag vill känna en trygghet att det alltid finns hjälp att få när jag mår psykiskt dåligt. Och att det alltid finns någon på campus som har tid att prata med mig. När jag är stressad över en tenta eller ett seminarium, då vill jag att det ska finnas en synlig och en tillgänglig studenthälsa på campus. För att jag vill känna trygghet i att det finns representanter som kämpar för vår utbildningskvalitet på institutionerna. Att mer resurser ska gå ut till lokala student- och doktorandråd. Jag vill att kåren ska verka för att bredda rekryteringen till studentföreningar och studentråd. Så att alla, oavsett socioekonomiska förutsättningar, har möjlighet att påverka sin utbildning. Jag vill känna trygghet i att ha en anständig bostadssituation. Att det finns studentbostadsgaranti. Och att det finns ett hyrestak som funkar för min och all andra studentbudget. Och jag vill att alla kommuner i Stockholm ska ta sitt ansvar för att vi ska få ett tryggt tak över huvudet under vårens studietid. Hej, jag heter Martina och jag är S-student. Och i kårvalet 2020 så går vi till val på frågorna psykisk ohälsa. Där vi önskar få mandat för att arbeta med att tillgängliggöra studenthälsan och göra den synlig för alla studenter. Vi går också till val på ett stärkt studentinflytande. Där vi vill jobba för att alla studenter ska ha förutsättningar för att kunna engagera sig för bättre studier. Vår tredje fråga är bostad. Vi är inte klara än. Vi vill fortsätta det arbete som vi har påbörjat under det här verksamhetsåret med en bostad åt alla. Rösta på S-studenter i kårvalet mellan den 27 april och den 8 maj. För ett jämlikt, jämställt och solidariskt universitet.